Hey VR und willkommen zu einem neuen Video auf YouTube und unserem Kanal. Auf die Lage in Indien ein Halloween-Video. Ja, es gab nicht so dann noch Fladdermus, man behaupte einen Sachs für ein Klipper til Ören. Und diesen behaupte ich, denke ich, den liten Pappwäsch-Ark, so mein Quadratisch. Meine auch alle Siduell like lange. Und da kann ich dann börja på en gång. Jag börjar med att vika hörn på hörn. Då får jag en triangel. Och sen har jag de här pusselögon som vacklar. Sen lägger det så att långa sidan viker mot mig och viker ner hörnet här. Så att det står över här nere. Så här ser det ut just nu. När jag vänder på det lite som en båt. Det här blir framsidan, alltså kroppen av fladdermusen. Och det här blir vingarna. Men det saknas fortfarande 3D-effekten. Så vi vänder på baksidan och viker ner vingarna ner. Inte hela vägen till spetsen här nere, utan man lämnar en liten avstånd här. Lite som hundögon blir det nu. Och sen är den andra sidan. Ungefär samma avstånd ska de här ha. Nu hänger vingarna ner, det ska de inte göra. Därför viker vi upp dem. Ving nummer 1 är färdig. Och nu ving nummer 2. Även här är ungefär samma avstånd. Och då trycker jag åt det. Så, så här ser fladdermusen ut. Vingarna är klara. Nu tar jag bara spetsen här nerifrån och viker den lite uppåt. Ungefär på samma höjd som vingarna. Då kan jag ställa upp fladdermusen. Så här står den nu. Och nu saknas såklart öron. Då tar jag min sax. Klipper in en bit här. Så att man får två små trianglar här. Så viker jag den biten framåt och klipper bort den. Och då är öron klara. Det som saknas nu är ögon. Jag använder de här pusselögon, men det är bara för att jag gillar dem så mycket. Ett. Nummer 2. Så. Och ni kan såklart även måla på dem. Så här ser de ut. Hoppas att ni gillade videon. Lämna några kommentarer helt enkelt om ni gillade videon. Och ja, jag hoppas att enkla precis nästa gång igen. Annars, ge mig gärna en tumme upp. Och prenumerera gärna på vår kanal. Hej då!